Njurens funktion är att avge urinämnen, vatten, salter och en del andra ämnen som kroppen behöver bli av med. Blodet filtreras genom njuren hela tiden i väldigt hög hastighet. Och här tänkte jag förklara lite grann hur det fungerar. Principen är att om man tittar på själva njuren så är den uppbyggd av en bark vid utkanten, en märg här i mitten och sen så allra längst i mitten så har vi njurbäckenet där urinet samlas upp och sen leds ut till urinledarna. Från urinledaren så leds urinen till urinblåsan och när urinblåsan blir full eller känns full och där är sträckreceptorer som känner av det så blir man kissnödig. Och så går man och kissar och urinen flödar ut genom urinröret. Men jag ska fokusera på njuren. För att titta på njuren så behöver man titta på de här organen. Och då kan man se lite tydligare hur det kan fungera. Vi har alltså njurmärgen här. Vi har njurbarken här. I njurbarken så har vi en stor mängd sådana här små kapillärnystan. Och sen så kommer vätskan från blodet ut i de här rören. Det här är ett så kallat nefron. Det syns även på den här bilden. Nefronet är alltså hela den här funktionella delen som behövs i njuren. De här är mikroskopiskt små och det finns otroligt många i varje njure. Principen är att större delen finns här uppe i märgen, men vi har då Henle slynga eller Henle slinga som går ner i njurmärgen. Och sen så samlas den blivande urinen upp i uppsamlingsrören för att gå till njurbäckenet. Jag tänkte jag skulle skriva ner steg för steg. Först kommer blodet förbi. Blodet kommer ju förstås i en arteriol. Och blodet ska ju då filtreras. Så när det går från arteriolen så går det in i ett kapillärnystan. Kapillärnystanet kan vi se här och här har vi då den inkommande artären. Här är då ett stort tryck för att den här artären eller arteriolen som det är eftersom det är ett väldigt tunt kärl. Den är relativt tjock om man jämför med de här tunna kapillärerna. Så blodet kommer med ett högre tryck här och då trycks vätskan ut i den här kapseln som sitter runt om. Kapseln kallas för Bowmans kapsel. Så man kan säga att skillnaden här är att här har vi ett högt tryck. Och här har vi ett lägre tryck. Vilket innebär att vätska pressas ut till Bowmans kapsel. Den här vätskan som pressas ut innehåller ju naturligtvis till stor del vatten. Här finns salter, här finns alla möjliga lösta vattenlösliga ämnen som kan ta sig igenom kapillärernas tunna uppluckrade väggar. Den här vätskan ska naturligtvis inte innehålla några celler, alltså inga blodceller ska kunna ta sig ut här. Om de gör det, vilket då skulle göra att man hade blodkroppar i urinen, då är någonting tokigt. Så man ska inte ha några celler i sitt urin. Den här vätskan som pressas ut här, det är den som kallas för primärurin.
och primärurinen är en väldigt stor mängd, cirka 150 liter per dygn. Alltså väldigt, väldigt mycket primärurin har vi. Men så mycket vatten finns ju inte i vår kropp, så mycket urin kan ju naturligtvis inte kissas ut. Utan det som händer sen är att den här vätskan, alltså primärurinen, går via njurkanalen. Den här första delen av njurkanalen. Och medan den går här så har vi ett återupptag av ämnen. Med återupptag menas att ämnen tas upp till blodkärlen igen. Blodkärlen går ju här förbi direkt efter att de har varit här inne i kapillärnystanet. Det innebär att blodet passerar här förbi och det kan bli ett återupptag från primärurinen, i det här gula som visas här, till de här röda blodkärlen. Och de ämnen som kan återupptas är till exempel glukos. Det vill vi ju inte ha i urinen. Glukosen vill vi behålla. Det är en del vitaminer som vi också vill behålla. Vi ska inte heller ha aminosyror i urinen. Och här har vi också ett återupptag av natriumjoner. Sen passerar den här primärurinen genom hennes lunga. Och här har vi ett stor reabsorption, alltså också återupptag av vatten och salter. Det är alltså den här långa sträckan och här har vi lite motströmsprincip. Blodet som passerar, eller blodkärlen som passerar, har olika salt- och vattenkoncentration jämfört med det som primärurinen som passerar i slingan. Så vi har alltså en stor reabsorption. Av både vatten och salter. Principen är alltså att om vi har den här slingan här så har vi blodkärlen som passerar förbi här utanför. Blodet går i den här riktningen hela tiden. Primärurinet går i den här motsatta riktningen hela tiden. Och så är det då ämnen som går mellan blodet och slingan. Urinen här, primärurinen, den som kommer här precis och har tagits upp, den innehåller massor med vatten. Vi har en hög, hög vattenkoncentration här. Blodet som kommer här och är på väg dit har inte lika hög vattenkoncentration. Så här har vi en stor möjlighet för vatten att avges till blodet. Här är inga andra möjligheter för ämnen att avges. Det krävs ju kanaler för andra ämnen och här finns bara kanaler för vatten. Men principen är då att här har vi en väldigt hög vattenkoncentration. Här har ju redan en stor del vatten avgetts eller tagits upp till blodet, vilket innebär att skillnaden i koncentration här är kanske ungefär lika stor som skillnaden i koncentration är här. Där koncentrationen i slingan har minskat lite men den andra sidan inte ökat riktigt lika mycket i blodet än. Och här ännu lägre i slingan men också lägre i blodet. Vilket innebär att hela tiden så har vi ungefär lika stort upptag. Och upptaget är naturligtvis via osmos. Så här har vi osmoreglering verkligen. När sen primärurinen går på tillbakavägen uppåt
då finns det möjlighet istället för salter att tas upp. Så här har vi upptag av till exempel natriumklorid på den här vägen. Det innebär ju också att blodet här får mer och mer natriumklorid innan det kommer på tillbaka vägen här. Så därför är mer salt i blodet än vad det skulle ha varit annars. Och det ökar också chansen för osmos här. Så det här är ett mycket sinnrikt system. Efter slingan så kommer vi till nästa del av njurkanalen. Man kallar dem för den här första delen för den proximala och den här andra delen för den distala njurkanalen före och efter. Den här andra delen av njurkanalen här så kan till exempel en del gifter avges till urinen. Vilket ju är bra om man kan göra sig av med dem. Det är naturligtvis bara speciella gifter som kroppen känner till, eller vad man ska säga. Efter njurkanalen så kommer vi till samlingsrören. Och det är alltså de här där urin samlas upp från alla möjliga nefron. Här sitter alltså från andra distala njurkanaler, från andra nefron. Det här är alltså bara en nefron och det finns ju massor i njuren. Här samlas alltså det upp som kallas för sekundärurin. Och sekundärurinen är naturligtvis inte alls så mycket. Det här är ungefär det som vi kissar ut. Alltså cirka 1,5 liter. Så på den här vägen så tas det upp, återupptas den största mängden av vattnet och också av andra ämnen, så att urinen inte ska innehålla saker som inte ska avges. Men fördelen är att här avges ju då mycket av det som man behöver bli av med, bland annat urinämnen som är en av de här sakerna som behöver bli av med. För att det här ska styra vår homeostas vad gäller blodmängd och vattenhalt och salthalt så behövs det olika regleringsorgan. Och det här regleras bland annat från hypotalamus i hjärnan. Om det är så att det är en hög salthalt som receptorer känner av i blodet så avger hypotalamus mer av hormonet ADH. Och ADH står för antidiuretiskt hormon. Det som händer då är att man blir mer törstig. Det är logiskt, eller hur? Hög salthalt i blodet, då behövs det mer vätska jämfört med mängden salt. Alltså blir man törstig och så dricker man. Men det som också händer här är att mängden sekundärurin behöver minska. Man behöver kissa lite mindre för att man inte ska göra sig av med för mycket vatten. Men det går ändå bra om man kissar ut det salt som fanns i urinen. Så det som händer då är att här i samlingsrören finns akvaporiner, alltså små kanaler för vatten. Och de kan öppnas av ADH.
Och om de öppnas så strömmar vatten tillbaka till blodet. Och på så sätt så blir mängden urin mindre. Så man dricker mer, mängden urin blir mindre och det stabiliserar både vattenmängden och saltmängden. Det här styrs också av ett annat hormon som heter renin som avges från binjurarna, alltså ett organ som sitter alldeles bredvid njuren. Renin motverkar delvis ADHD så att det ska bli en bra reglering. Dessutom är det så att vi påverkar det genom vad vi äter och dricker. Om vi dricker alkohol till exempel så kissar vi mer än vad vi skulle ha gjort annars, vilket gör att, att det här systemet inte riktigt funkar som det ska och vi får vätskebrist dagen efter och känner oss lite bakfulla. När njurarna inte riktigt funkar som de ska så kan man göra olika saker. Man kan få en njurtransplantation. Men tillfälligt kan man också få en dialys. Det man gör då är att man med jämna mellanrum går till en vårdinrättning och låter blodet passera ett membran där det renas istället. Det här är en komplicerad process och absolut inte en bra ersättning för njurarna. Men det är ändå en väg att överleva för att vi klarar oss inte om vi inte kan göra oss av med de här ämnena som vi inte behöver. Ett annat problem med njuren är att man kan få njursten. Det som händer då är att kalciumsalter fälls ut inuti njurarna. Och de här behöver ju då kissas ut, vilket kan vara otroligt smärtsamt och allvarligt om de skulle fastna på vägen. Numera så går det att behandla på olika sätt genom att man äter vissa saker som gör att de löses upp i större utsträckning. Man kanske får ändra sin kost så att det inte ska bildas så mycket njurstenar. Dessutom så kan man slå sönder dem med ultraljud och så kan man sen kissa ut dem. Vilket förmodligen också är smärtsamt. Men bättre det än att de sitter kvar i alla fall.